Idag har vi tagit med oss ett gäng stavar hit i Hulta. Stavgång, det är ju ett bra sätt för att förbättra sin kondition. Och man använder även sina muskler lite mer när man går med stavar. Man höjer pulsen lite mer vid en vanlig promenad. Och överkroppens muskler får man också med mer när man använder stavar. Och stavar är också ett bra sätt för att hålla balansen som ett stöd. Det är några saker man ska tänka på när man ska börja gå med stavar. Och det är hur man ställer in dem rätt så att man får rätt längd på sina stavar. Och det man ska tänka på då, får jag låna din stav här, det är att den ska vara ungefär, nu ska vi se, i 90 grader. Så att armen ska vara i ungefär 90 grader. Hur känns det för dig? Lite högre, precis. Och då, de flesta stavar som finns att köpa går att justera i längden. Ganska enkelt genom att man vrider och justerar. Så nu har jag sänkt dem lite grann här. Ska vi se. Ja, kändes det bättre? Lite högre ändå, ja. Då. Lite under än lite över. Precis. Är det så att man har lite känningar i sina axlar eller i nacke, då kan man också sänka staven något mer så att den är lite lägre än 90 grader. För då avlastar det något mer. Det känns bättre så. Ja. Jag tycker det ser ut att vara en bra vinkel. Och man kan ju prova sig fram lite och justera lite efterhand om man tycker att det känns lite för högt eller för lågt. Men bra, då är du redo för att gå stavgång. Nästa vecka så får ni tips på lite stavgångsteknik. Så häng med då!